Här sitter jag på en fredag och så lyssnar man på lite dansband, för det är ju dansbandsfredag såklart. Och så tänker man, Lukas, det är ju dags att spela in en video för fan. Och det tycker jag att jag ska göra eftersom att jag har gjort några förändringar till mitt lag. Välkomna in till ytterligare ett avsnitt på min Road to Glory. Jag har gjort lite förändringar i mitt lag. Jag satt ju igår och så gjorde jag en marquee matchups, vilket gjorde att jag packade en Rashford, en Trashford, och sålde honom för typ 250 000, vilket gjorde att jag kunde sälja min Sala och köpa in min Neymar. Så att jag har gjort lite förändringar i mitt lag. Och innan vi hoppar in och kikar på det, tycker jag att ska like på den här videon eller glömma att subscriba min kanal för mycket mer sånt här till framtiden. Ja, så här ser ju laget ut. Det är oförändrat i backlinjen och i mittfältet då. Men vi har ju Jonathan Bamba som gjorde, för jag hade så mycket untradables. Jag köpte bara några spelare, kanske 50k plus lite untradables. Hi hi, 4-star. Så titta på de här statsen, så spelar jag med marksman på honom. Spelar honom lite smått off-cam, som ger honom mer finish. Han får 90 finishing, 92 shot power. Så att riktigt bra. Helt okej composure med 84. Sen får jag 94 dribbling, 94 ball control och bra agility och sånt där. Så han är nice att ha. Så köpte vi såklart in Neymar då, som sagt också 5-star. Alltså Neymar behöver ingen introduktion. Så att ja, så här ser det ut. Och i mitt lag 4-2-3-1 balance, 4-4 fast build up, 2-5 stycken i players in box. Och sen har vi Neymar, Mané ute till höger, Mbappé på som forward, Bamba ute till vänster, Wijnaldum, Kanté, Walker, Ashley Cole. Ja, och så här ser det ut helt enkelt mitt lag. Så att jag tycker vi ska hoppa in i en weekly match och testa på det här laget lite. Jag spelar ju på min PlayStation 5 nu för första gången, och det är ju jättetyst det här konsolen, och det är skönt. Snabbköpt kassörskan, jag är i kvarteret där jag bor, jag går och handlar. Jävla dålig connection det var. Men vi testar, vi kör. Okej, vad får vi möta då? En Jesus, en sån sålde jag igår. Se om han har gått upp lite. Jag fick bara 100k för honom. Sån är klumpig i år måste jag faktiskt säga. Jag är lite besviken på honom. Och då säger ni så här, men du har ju inte hans play of the month, Lukas, det är därför. Nej, han är inte bra bara. Alltså han är klumpig i år. 100k var han fortfarande för. Ja, nej, så att vi hoppar in och kör här nu då. Det här ska bli kul att spela lite Weekend League igen, eller hur? Eller vad säger vi allihop? Ja, jag har inte testat Bamba än riktigt, men det är ju verkligen så att Neymar kommer göra skillnad. Jag har ju Neymar då istället för Son liksom. Och där kommer Neymar. Ja, det är ett dåligt skott den här. Och så springer vi då, Wijnaldum. Vi trycker på, vi trampar. Det ser ut som att Wijnaldum, ibland när han spelar, ser ut som att han kör vattengympa. Han ser ut som en 75-åring som kör vattengympa på ett resort på Kanarieöarna. Så ser du ut, Wijnaldum, när du springer klockan 3 på en eftermiddag. Men, alltså hur går den bollen ut? Så har vi Bamba här också, som sagt, som var ny. Det ska bli kul att testa honom. Får se om man kan slänga upp en liten review på honom. Kanske till morgondagen, i morgondagens video, det hade ju varit någonting. Nej, nu är det slut på dansband, Lukas. Nu är fan fokus, det är weekly. Kom igen nu då, Mbappé. Nej, ja, spela boll. Så. Kan vi hitta Neymar? Nej. Ja, den blockas. Och så får man ner bollen och det är jättebes, men det är offside. Och han vägrar skjuta på sin första touch som jag försökte få honom att göra, men skitsamma. Där har vi Bamba. Kolla på grabben. Ja, titta på grabben. Det är fart. Det är krut under grillorna på honom. Där kommer Wijnaldum, men det spelar ingen roll. Där är jag. Walker, vilken spelare alltså. Nu då Mbappé, nu. Han är fan Thiago Silva, märkte jag nu. Där gör vi 1-0, det är vårt första mål på PlayStation 5 i princip. Nej, jag spelade faktiskt lite Silver Lounge igår, det gjorde jag, ja. Åh, där, titta på Mbappé. Diego Carlos och Thiago Silva alltså. Thiago Silva, det är ändå lite ballsy att spela med honom. Jag gillar det. Neymar, golazo! 2-0! Ja, men Lukas, nu har du fått den där jävla låten på hjärnan igen. Ja, men vad fan är det där då? Någon måste ju hålla ifrån mig på dansband på Spotify. Det här funkar inte längre. Åh, Bamba! Oh! Bam! Bam! Bamba! Bam Bamba, så ska vi börja kalla honom. Shit alltså, kom igen nu då, Lukas. Let's go. Vi trycker på. Kom igen nu, Mané. Åh, Mané, det är Mané. Ah, vilken block. Åh, nej men, vad fan, Thiago Silva, du är ju Chelsea-spelare, du ska släppa förbi mig. Nej du, inte en chans du ger. Bara för att du heter Jesus så kan du inte bara få springa igenom. Det är ju Moses som öppnade upp vattnet. Du kan inte liksom bara öppna upp försvaret liksom bara för att du heter Jesus. Håller inte. Där då, Kanté. Nej men, vad fan. Han satt på team press och då är det lite svårt att ta sig ur här. Okej, Wijnaldum, mycket bra brytning. Okej, vad gör min fan? Okej, alltså det här spelet är... det går liksom inte att spela ur. Det går inte. Där ja, tack. Mané är fri. Nu då.
Men vad i helvete är det som håller på att hända? Nu då. Mane. Inlägg, Mbappe. Okej. För första gången så går målvakten ut och hämtat inlägg på det här spelet alltså. Tjej, det står ju 3-0, jag skiter i, men... Där, tack. Alltså, det är absurt! På latin så säger man absurdum, absurdum. Yes, det är så man gör. Så kallar man den där situationen. Alltså, Neymar är ju fantastisk liksom. Men det är ju inte samma Neymar som det var liksom första veckan. Det är det ju inte. Och framförallt inte det här jävla... Tack. Kan vi springa ut? Bamba. Så ska vi börja kalla honom istället. Inte Bamba. Bamba. Och kolla på Bamba då! Vad fan! Vad fan var det där? Neymar! Åh, det är ju fan leks... Amen. För i helvete. Nu då, Neymar. Amen, vad fan? Får ju panik. Bamba. Neymar. Hallå! Vakna då, domaren. Diego Carlos. Åh, jävlar vad lite... Han har ingen kondition kvar överhuvudtaget, Diego Carlos. Hela hans lag. De är helt slutkörda. Åh, Walker. Mbappé. Åh, det är galet. Det är Mbappé. Let's go. Varför quittar han inte? Ja, 4-0 har vi då alltså. I halvtid. Och man kan väl säga att det är en bra debut av Bamba. Men tryck då! Vad helt sjukt att säga att han hade ingen kondition kvar på sina spelare. Ingen. Alltså, Diego Carlos var tom liksom. Kolla på Diego Carlos kondition. Titta på den. Mbappé, det är 5-0 i lekstuga. Kom igen, quitta då. Åh, herregud. Varenda jävla weekend ser ut så här. Du kan göra mycket fint du vill. Du kan ju inte spela spelet retro. Ja, det ska jag börja kalla dig. Varför är Lucas Moura skallig? Återigen, så många frågor, så lite svar. Så ja, nu kör vi Neymar. Han måste kunna outpace honom här. Titta hur trött han är. Kom igen, bara quitta. Det här borde vara någon sån här teknisk knockout. Alltså, matchen borde liksom avslutas där liksom automatiskt. 6-0. Och nu undrar ni såklart, vad tycker du om PlayStation 5-kontrollen? Den är alldeles för lite lik Xbox-kontrollen tycker jag. Saknar den gamla klassiska PlayStation-stilen tycker jag. Och nu tar han extra lång tid på sig. Okej, okay. Men han gör ett byte nu då. Okej, nu börjar hända grejer hörni. Fabinho. Han bytte in Hummels istället för Diego Carlos alltså. Atal kom in och... Vad i helvete? Det där var ju skitsnyggt. Inte skottet då, men resten. Och så spelar vi den Walker. Nej, vi skiter i det. Spelar alltså konstant press på. Där ja. Mane, titta på Neymar på bortre. Kolla på Neymar. Men vad i... Och jag får den nästan alltså. Let's go Kanté. Jesus jagar dig. Men det har hänt förut om vi säger så. Där ja. Åh, Mbappé, let's go. Den sitter. 8-0. Skoj. Neymar. Så här brukar han förlora med 8-0. Han bara, nej, men det här var en normal WikiLeague match liksom. Kolla på Bamba då. Bamba, let's go. Det är i andra klassen den här matchen va. Vilken spelare alltså. Det är ett bra kort alltså. Lucas, han är ju alldeles för dyr. Ja, men han har en strong link till Mbappe va. Åh, titta på Mbappe. Hej! Hallå! No! Ha! Va? Nej, vi får försöka bara hålla i bollen den här matchen. Vi gör 10-0 och sen håller vi i bollen. Bara för att liksom så här förnedra liksom. Här kommer han, Neymar. Åh, ribba! Skämtar du med mig? Bamba! Åh, Mbappé! Titta så mycket golazo som han gör en Mbappé alltså. Det var fan 10, jag tror vi bara ledde 8. Ja, skitsamma. Ja, men nu ska vi hålla i bollen. Nu har vi gjort 10. Ja, där är äntligen matchen slut. 10-0 alltså, stannar vi på. I typ 75 så slutar vi försöka göra mål. Men, vi hoppar in i en match till tycker jag. Vänta, nu tror jag till och med att vi har lått full level för den här säsongen. Efter den här matchen, vi borde ha gjort det i alla fall. Vi går och kikar. Vi borde faktiskt ha gjort det här. Objectives, titta vad vi har fått här nu. Season progress, jag sa ju det. Och då får man alltså då välja mellan Lacazette, Sabitzer eller Bernat. Och jag kommer att gå på Bernat här. För att ha en strong link. Eller så här, en first owner i League... kan vara bra att ha. Vi har Sabitzer har ett helt okej kort, men vi kör på Bernat här tror jag. Jag har inte ens kikat hans stats, så vi kan kolla lite snabbt high medium bla bla. Ja, men bra defensiv faktiskt. Bra defensiv måste jag säga. Även bra offensiv med bra passningar, bra agility och sånt där. Så det där är ett bra kort alltså, absolut.
Hade jag inte haft Ashley Cole skulle jag definitivt kunna tänka mig att lira med honom. Men vi hoppar in i en till för Champions match. Ja, vi testar en tredje gång då. Jag vill bara spela en match för Champions. Det är allt jag vill göra. Initializing. Så, nu funkar det. Let's go. User connection, men vi kör. Låt mig få möta ett proffs. Jag vill möta ett proffs. Där ser vi en lag jag sett. Det är ett okej lag igen alltså. Ja, då kör vi då. Let's go. Kom igen nu då. Vi vill se lite mer åt det där. Bam, bam. Åh jävlar, han har fortfarande inte switchat till någon annan än Fabinho alltså. Det här kommer bli kul. Verkligen. Varför är Lucas Moura helt skallig? Jag vet att han är det i IRL, men jag känner inte igen honom på FIFA. Det ser ut som att det är Roberto Carlos som springer på högerkanten. Han kommer inte blocka den, han blockar fan den. Jag trodde inte han skulle blocka den. Nej, Kyle Walker, vilken spelare. Nu då, där ja. Nej men vad fan. Fan vad hans Fabinho får springa alltså. Åh jävlar vad lågt han ligger. Alltså, det här är ett skämt. Det är ett skämt, han får ligga sådär lågt. Laxen. Och sen fyra random siffror. Det är säkert hans fyra sista. Kolla upp alla som har 50-31 som personnummer. Ah, vi gör mål. Det borde ju varit straff och rött kort, men vi gör mål. Jag ska inte klaga. Hoppas han rage quittar snart. Det där med att sätta offside fälla så här, det ska du inte syssla med. Bamba! Ah, men vad fan vad det ska blockas. Spring in bakom Bamba. Let's go Neymar. Va? Hur får ni igenom den då? Där är Wijnaldum. Vilken spelare. Nej, Bamba, vad gör du? Där ja. Van Dijk är långsam. Och Neymar! Vi sätter den i öppen kasse till 2-0. Det är så fint. Verkligen. Han måste släppa skottet där. Han måste låta mig skjuta. Han gör inte det. Och då passar vi den. Och så blir det Golazo. Neymar! Que golazo! Kom igen nu då, SKB. Bara, quitta. Varenda jävla helg. Det är helt omöjligt för rage quits i det här jävla landet. Men det får man ju snart inte säga längre i det här jävla landet. Mina riggvärderingar. Mané! Ja, men va? Det var inte värt några mané det där inte. Herregud. Oh, vad fina är Bamba alltså. Alltså det är spelets bästa spelare. Jag tror att det är spelets bästa spelare. Ja, då var det ytterligare en sån här match som man bara ska slösa tid. Han kommer bara passa runt den här. Han kommer inte att försöka anfalla tror jag. Man kan släppa kontrollen och gå igenom någonting annat. En sån typ av match, underbart. Titta på det här. Ja, jag ska nog spela klart den här matchen i min ensamhet. Men jag får tacka för att ni har kikat på den här videon. Glöm inte att ge den en like och att subscribe på min kanal. Eftersom att Neymar kommer jag mål här till 5-0. Nej, vad i helvete. För mycket mer så tack för framtiden. Ha det så bra, allihop. Tja.